Jag är på väg ut mot Hökall. Det var väldigt mycket vatten här. Men jag tog mig över Torskod i alla fall. Och här öppnar sig havet mot söder. Normalt ska man kunna gå över här. Men det är helt omöjligt idag. Det är väldigt högvatten. Där ute på udden står ett sjömärke som jag hade velat titta på idag.